står jag här med Moa. Vi är utanför sjukhuset och idag ska vi titta på ett förlossningsrum. Se vad som händer där inne och vad det finns för apparatur. Ja. Spännande, va? Det ska bli superkul faktiskt. Ja. Det är riktigt kallt idag så att jag tycker att vi går in nu. Det gör vi. Nu är vi alltså inne på ett förlossningsrum. Och vi har fått lov att prata lite med Åse som är barnmorska och jobbar här. Och Moa, du är tillsammans med mig. Ja. Så vi tänkte att vi skulle undersöka lite hur det funkar här på förlossningen. Vad man gör här inne på ett rum. Precis. Så Åse, vad är det egentligen som händer när man kommer in på förlossningen? Först när man kommer in på förlossningen, i alla fall här hos oss på Huddinge, så kommer man till ett intagningsrum. Och lite beroende på varför man har kommit in till förlossningen. Vissa kommer in på grund av verkarbete, andra för att vattnet har gått, eller det kan vara för att man inte har känt bebisen på länge. Så gör man lite olika typer av undersökningar. Men det vanligaste är att man kopplar upp en CTG-kurva, som man kallar det för, när man mäter bebisens hjärtljud och så mäter man också verkarna med sammandragningarna som man har. Det är bältet man har. Precis, då får man två band och två dosor på magen. Och så lyssnar man en liten stund, ungefär 20 minuter. Mm. Har du gjort det innan? Nej, det har jag inte gjort. Nej. Och ni vill gärna att man ringer innan man kommer in? Vi vill absolut att man ringer. Nej, det vill vi inte. För då kan det vara så att man kommer och så finns det inga platser. Så absolut att man ringer innan. Så kan vi planera och ta emot på bästa sätt. Precis. Och jag tänker, när vattnet har gått, ska man ringa med en gång då? Eller är det... Det är bra att ringa på en gång. Så får man prata med en barnmorska på förlossningen och då får man lite guidning vad man ska göra. Mm. Så det här är alltså ett helt vanligt förlossningsrum? Som är iordningställt nu för någon som ska komma in och föda. Mm. Vad är det för olika apparater man har här inne egentligen? Ja, den som vi använder mest, vårt viktigaste hjälpmedel, det är ju CTG-apparaten som man kan se lite här bakom. Mm. Och sen har vi också droppräknare och såklart en dator där vi dokumenterar allting som vi gör. Ja. Det som händer. Ska vi ta och kika på CTG-apparaten? För det kanske du inte riktigt vet hur det fungerar. Nej, det låter väldigt bra. Ja. Och då är det ju, du pratar om de här banden. Precis. Så man tar två stycken band runt magen. Och på de banden så fäster man sen två stycken dosor. Så det är en som mäter bebisens hjärtljud. Den ser ut så. Och så är det en som mäter verkarna. Och då fäster man bara upp de två på magen med hjälp av de här banden. Okej. Så får de sitta där. Och då känner ju du först så du vet exakt hur bebisen ligger. Så precis. Du vet var du kan lyssna på hjärtljuden bäst. Exakt så är det. Ja. För man hör bebisen bäst precis på ryggsidan. Så vi vet var bebisens ryggsida är någonstans. Och då ser du det på vilken skärm? På den skärmen kommer det upp. Då ser du om det finns några eventuella verkar och att hjärtat slår och hur snabbt det slår. Precis. Mm. Och det registreras också in i datorn och i journalen. Så där ser man det. Okej, Åse, sen så har vi någon liten make-up här. Där, ja. Det här är lustgasmasken. Så det är den här som man andas i när man ska ha lustgas. Så det är alltså en smärtlindringsmetod som väldigt många använder under sin förlossning. Okay. Så då andas man sätter näsa och mun i masken och så andas man ut och in i den. Och den kan man justera dosen på också under tiden. Kommer det börja susa lite här inne? Så det låter inte så farligt. Och det är utsuget som låter för att vi alla runt omkring inte ska bli sura utan att den här lustgasen bara är en. Men du, hur många är det som använder lustgas skulle du uppskatta? Oj, de allra flesta. Ja. Jag vågar inte säga någon procentsiffra, men absolut de allra flesta. Blir man yr och sådär av den, tycker jag? Man blir lite yr av den. Okay. Man kan känna sig nästan lite berusad. Oh. Men det är en känsla som försvinner efter ungefär 30 sekunder. Så den verkar snabbt och sen så går den över snabbt. Okay. Är det någonting som du känner dig sugen på? Ja, jag är öppen för allt om jag ska vara ärlig. Ja. Så får du prova då. Och den kan man även ha efter förlossningen när man syr eventuellt och innan moderkakan kommer ut. Och... Precis, det kan man också ha. Absolut. Mm. Vad finns det för mer smärtlindring? Det finns det som vi brukar rekommendera att börja med från början är lite värme. Värmekuddar som man kan lägga på magen eller på ryggen eller vad man har ont någonstans. Det finns också tensapparater. Det, vad innebär det här? Det är man sätter på elektroder på huden. Där, också där man har ont. Man kan sätta både på mage och på ryggen. Och så kopplar man dem till en liten apparat som skickar elektrisk
impuls ut de här elektroderna. Så det känns som pirrningar. Okay. Och så bryter det då delar av de här smärtimpulserna som går upp till hjärnan. Mm. Och sen så sysslar ni med akupunktur? Mm, ja. Det kan man också få. Ja. Absolut. Man kan sätta sig i duschen. Mm. Men också jättebra att bara få lite värme. Mm. Och så lite subkutana sterila kvaddlar. Ja. Precis. Ja. De funkar också. Vad är det? Då lägger man sprutar in precis innanför huden också på den punkten där man har ont. Så sprutar man in sterilt vatten. Okay. Mm. Så det känns lite som getingstick att lägga. Mm. Och fungerar. Och det är väl ett sätt för att få igång kroppens eget smärtlindringssystem. Precis. Det finns lite att välja på. Det finns lite, det finns lite att välja på. Ja. Så men man får prova sig fram. Får man info om när man kommer hit? Eller? Det får man information om, ja. Absolut. Och får man inte det så fråga. Och sen finns det ju ryggbedövningar också. Precis, ja. En epiduralbedövning som man lägger in mellan ryggkotorna. Det finns lite delade åsikter om den. Jag skulle säga att de flesta som tar den får en god effekt. Men det finns också en biverkan att det gör att verkarna blir lite svagare. Så den kan göra att själva förlossningsförloppet blir lite längre. Okay. Mm. Behöver inte, men gör det. Mm. Och sen så har vi någonting här. Det tänkte jag vi skulle också bara berätta om. Ja. Det här är inte så komplicerat som det ser ut, men man kanske ändå undrar vad det är för någonting. Det är ett för oss bra hjälp, men det är en droppräknare. Så om man ska hänga ett dropp, en infusion av något slag, så kan vi koppla in det i den där. Mm, okay. Och då kan man helt styra i vilken takt man vill att droppet ska rinna in. Precis. Mm. Och då kan ni koppla både vanliga vätskor och även värkförstärkande dropp. Exakt. Mm. Precis. Mm. Det är, vissa vill liksom föda utan smärtlindring helt. Vad kan det bero på? Är det för att det finns lite dåliga effekter av det efteråt? Eller varför vill man det helt enkelt? Ja, jag kan såklart inte svara för alla som inte är födda med smärtlindring. Men om vi går igenom de biverkningarna som finns. Om vi ska börja med värme kan jag inte direkt säga att det finns några. Med tensen. Finns det inga heller. Antingen gillar man den eller så gillar man den inte och då kan man ta bort den. Den har inga biverkningar heller. Lustgasen som vi visade och pratade om, den kan man bli lite illamående av. Och lite yr. Vissa upplever det som obehagligt. Det är inte alla som upplever att de får en positiv effekt av den. Men det är också snabbt övergående så det är ingenting farligt varken för mamma eller för bebis. Den här epiduralbedövningen däremot den har lite större risk för biverkningar och det är framförallt där som vi pratar om att det gör verkarna lite svagare. Ofta att förloppet blir lite längre, att man kanske behöver stötta upp med ett sånt här verkstimulerande dropp som man kan koppla, som gör att verkarna puttas på igen. Och sen är det väl vissa som inte har någon effekt, till exempel akupunktur. Mm. Då brukar man väl säga att ungefär 50% märker ingen större skillnad. Så det är ju också en effekt att det inte hjälper. Så kan det också vara. Ja. Mm, absolut. Men du, jag tänkte på en sak, bad. Tyvärr har vi inte möjlighet att bada här. Nej. Nej, men annars kan ju det vara en varm dusch eller ett bad. Mm. Och det är ju värme då. Mm. Att det skulle kunna vara skönt att i alla fall använda i början. Precis, och det är ju sånt man absolut rekommenderar att göra hemma om man har den möjligheten. Sätta sig i duschen eller i ett varmt bad. Ja, precis. Mm. Jag tänkte att vi skulle titta lite noggrannare på den här sängen. Den ser ju inte ut som en vanlig säng hemma. Nej, utan den ser ju lite speciell ut. Ja. Och så kan inte du berätta lite hur den fungerar och att du får testa den lite grann. Mm. Den har lite olika finesser. Dels att man kan höja och sänka huvudända och fotända. Det finns också lite ett stöd här som man kan hålla i om man känner att man vill ha något stadigt att hålla i när man sitter i den. Man kan höja och sänka hela sängen förstås. Och så finns men det ser också den alltid ut så här när man kommer in? Att den är i det här läget? Här brukar vi fälla den så. Att den inte är platt. För det är så lätt att man kommer in och lägger sig i sängen. Och här vill vi inte att man ska ligga ner. Utan att man ska vara upprätt. Antingen sitta eller stå. Och lite olika varianter. Vad beror det på? För då så får man hjälp av tyngdlagen i sitt förlossningsarbete. Att det blir lite bättre tryck neråt mot den här livmoderhalsen. Som ska förkortas och öppna upp sig. Men sen då när det blir lite mer intensivt och så, man kanske vill undersöka, så antar jag att det finns benstöd. Benstöd finns, så man kan använda absolut. Ja. På den här sängarna så kan man lätt fälla upp dem så. Ja. Så allting finns. Ja. Och så fäller man ut dem. Så. Gud vad smidigt. Mm-hmm. Mm. Och då är det inte bara för undersökning utan man kan även föda i lite olika ställningar. Ja, precis. Ja. Man kan föda på alla möjliga
sätt. Hur brukar man? Vad är vanligaste? Vanligaste, vågar jag inte riktigt för. Jag skulle gissa att det är att man sitter, men jag har faktiskt inga siffror i huvudet så jag vågar inte säga det. Vad finns det för olika? Dels så kan man stå på knä. Okay. Man kan ligga på sidan. Man kan, och stå på knä man kan då, sitta. Då menar du att vi drar upp sängen? Precis. Och så står man mot sängen. Exakt, där. Så man står inte på golvet på knä utan i sängen så att man har lite stöd fram till också. Ligga på sidan som sagt, man kan sitta i sängen. Man kan använda sig av något som heter förlossningspall. Ska vi ta och testa några ställningar? Känner du för det, Moa? Ja, absolut. Det blir lika bra. Öva lite här. Ja. Ska börja med att stå på knä då, i sängen. Okej. Okay. Så kan du kliva upp, så kan du stå på knä här. Och så står du med ansiktet mot väggen. Så du kan stå och luta dig mot ryggstödet. Okej. Okay. Där är en variant. Precis, så att man står ganska brett i stämmen här knän. Ja. Okej. Okay. Mm. Hur känns det? Annorlunda måste jag säga. Men, ja. Ja, men då kan man ju också hänga mot och slappna av lite emellan verkarna. Och så får ju barnet den naturliga tyngdkraften neråt. Exakt, så då får man hjälp av den också. Okej. Okay. Vad finns det mer? Sen om du vänder dig om. Sådär. Och då gissar jag på att man... Så kan, någonting sånt att man liksom drar upp knäna och man får prova sig fram vad man tycker är bekvämt. Du hade lite smarta handtag här också så man precis. Kan få bra... Det finns handtag på sidan så man kan ta tag och liksom få lite kraft. Okay. Spännande. Och sen så kan man komma över och ligga på sidan. På sidan. Ja, då tänker jag här. Precis, det blir jättebra. Nu är det nästan på riktigt, Moa. Ja, det är en vecka kvar. Så... Men då har du en benstöd, va? Så får man... Precis. Så om du vill prova så kan du få lägga dig på sidan. Absolut. Vi ser här. Så kan vi prova att fylla upp det där benstödet. Så, då lägger man upp under benet. Okej. Okay. Och så får man justera så att det känns bra. Hur kändes det? Ja, annorlunda måste jag säga. Jag tror jag gillar mest att stå på knä. Men jag läste någonstans att vissa ställningar är bättre för att man skulle spricka mindre eller att barnmorskan har mer kontroll. Det som är viktigt är att man har bra kommunikation med barnmorskan, att man har kontakt med barnmorskan. Och att man lyssnar på henne eller honom och barnmorskan får själv känna att man har kontroll, att man kan hålla ett bra perinealskydd som det heter. Så det kan man göra upp med sin barnmorska eller prova allt eftersom. Men det är det viktigaste, att man har en god kontakt. Okay. Att man inte går för fort fram. Precis. Ja. Ibland kan det vara så att man får bråka. Gärna att man bara struntar i allt och bara vill trycka på. Och då är det ju som du säger jätteviktigt att man har att man verkligen kan samspela med varandra. För det är ju hon som ser hela tiden vad som händer. Ja. Det kan ju inte du veta. Nej, man vill väl bara lyssna på kroppen och trycka ut. Ja, alltså. Ja, bli av med det. Bra. Okej, nu har vi kommit så långt att vi har tagit fram lite olika hjälpmedel som man kan ha vid förlossningen. Och då tänkte jag att vi skulle gå igenom dem tillsammans med er. Ja. Så vi vet hur de fungerar. Yes. Och då har vi... En förlossningspall. En pall. Ja, och då får du gärna visa Moa hur den fungerar. Ja. Ja. Då kan du få kliva på den här sidan. Ska du få sätta dig ner på den här? På den här. Du kan få sätta dig. Precis, man kommer ner väldigt lågt. Så man går på toa. Precis. Och gärna glida ner ytterligare lite längre om det går. Ja, så här. Precis. Oj, oj, oj. Och så har man brett isär mellan knäna för att verkligen lämna mycket plats åt bebisen. Kolla, vad bra. Och då kommer man väldigt nära sin partner eller sin anhörig som man har med sig också, som sitter med stöd bakom. Det gäller att kunna slappna av i den här ställningen. Ja, verkligen. Precis. Ja, precis. Och verkligen och känna att man har bra kontakt med sin barnmorska och vågar ge sig hem. Ja, verkligen. Ja. Och sen den här, man kanske inte föder just på den här bollen, men man kan sitta på den medan man har verkar. Det kan vara bra att sitta exempelvis nära sängen. Det är bra att sitta på den här för man kan röra sig lite fram och tillbaka. Och rör man på bäckenet så lämnar man lite mer plats åt bebisen. När bäckenet rör på sig så underlättar det för bebisen att skruva sig ner. Och så har vi också ett gåbord. Som man kan stå och hänga lite på. Om man vill upp och stå och gå lite grann. Då har man lite stöd där. Och då kan man även gå ut i korridoren absolut. Och verkligen röra sig och känna att man kan stanna till i en verk och pusta. Och... Mm.
Det är rätt skönt, va? Ja, det tycker jag. Har ni några tips till mig nu som ska föda barn om en vecka? Vad är de bästa tips? Ja, för det första, för det tycker jag inte man kan säga ofta nog, ring alltid till förlossningsavdelningen innan man dyker upp. Det är jätteviktigt. Mm. Och sen fundera på vad man ska ha med sig. Packa förlossningsväskan så att den är klar. Ha med mat till partnern, för det är bara blivande mammorna som får mat på förlossningen. Så det kan vara bra. Och kanske lite snacks eller godis om man vill ha något sånt under tiden. Jag tycker det är bra att vara lite påläst. Mm. Så att man har lite koll på vad som händer, vad för smärtlinjen det finns. Men också ha den inställningen att det inte alltid att det blir precis som man har tänkt sig. Oftast blir det inte det. Men Moa, vad var du mest orolig för innan du kom hit? Jag var faktiskt inte så himla orolig. Nej. Men jag känner att jag har mycket mer kött på benen nu och har mer koll på vad som ska hända. Och det är lugnande, måste jag säga. Bra. Mm. Det är det som var meningen. Mm. Ja. Det var superkul att komma hit. Mm, tack så hemskt mycket för Åse för att vi fick komma. Mm, tack själv. Och vi vill gärna att ni gillar det här klippet och delar. Och delar med er av er upplevelser såklart. Ha det så bra. Hej då. Hej då.